Vi har precis börjat spela in till musikvideon, dag nummer ett. Jag åkte hemifrån typ 2 i natt. Vi kom hit vid 3, klockan är nu 6. Så vi har filmat i soluppgången. Och det är riktigt nice. Det är riktigt nice utsikt. Och det vi har filmat till är sticket på låten. Där låten handlar om ett hopplöst förhållande. Och det här kommer själva sticket det vi har filmat nu. Och då är det liksom att det är mer hoppfullt. Att jag har släppt allt det där, kommit ut det. Och då är soluppgången en bra bild av det. Va? Så vi kör! Kid Jesus här, Killing Them Softly, Enterprise Film Production Team. Yeah, doing it big. Lyckholm är med. Håller på med The Star där borta. After Rex. Hopplöst det fallet. Man vill aldrig se han längre. Och det är det vi ska försöka göra. Försöka få honom att försvinna ur bild. Jag som äger bil. Action! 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 Vi kör en gång! Action! Action! Får gärna gå och skruva på lite mer i bilen. Lite till då. Action! Tjena! Vi har precis gjort tredje dagen av videoinspelningen. Jag tror vi har fått bra scener idag. Eftersom igår var bara lite små grejer. Idag är det mer hela rappdelar, hela versen av det. Och vi har gjort en grej till bara en också så att jag är helt grön på knäna. Jag tror inte fröken där hemma kommer bli så glad över det här, men vi gör väl inte för musikvideon. Stått på bordet, men som flög ner på golvet efter tumultet. Tumultet. Vi sitter och brainstormar inför morgondagens filmning. Och sen så, vad hände sen? Sen, så, jag vet inte, vi kanske kan... Är det då ni går ner till... Ja, vi kan ta lite så här bara nice, är det då ni går hand i hand ner till romantiska... Ja. Okej, okay. Men då skriver jag det. Alltså, de går tillsammans ner till bryggan. Ska vi anta att det typ är lite romantiskt sol? Nej. Får hoppas på det. Ja, så att inte mulet och dant. Vi har precis filmat en hel dag, alltså dag 4 med bara filmning. Vi har gjort typ hela storyn för hela videon idag som avslutades med att jag puttades ner i vattnet. För att jag håller på att flirta med lite andra tjejer. Sådär. Ja, kör. Ja, hallå. Tja. Hallå, vem är det? Åh, är det jävla Sara igen? Vi är bara kompisar. Och idag är också min flickvän i videon med, Jessica. Som har gjort ett strålande jobb.
Och är grymt bra på att putta ner folk i vattnet. Ja, så gott folk, flörta inte med andra tjejer när ni har ett förhållande. Då går det så här. Då ser ni ut som mig, som en dränkkatt. Vi är lite kvar av videon och filma, men det här är allt för idag, eller vad? Tja. Hej. Då. Kör! Oj, oj. Sa du något nu, eller? Ställ dig lite längre fram, Jessica, och typ skaka med händerna eller något. Skaka med händerna? Fuck you, motherfucker. Men vadå? Bara putta ner mig så här. Alltså vad f- oh. Nej, nej. Bra. Tja. Hej, det är Jessica från Viktors Viknet. Ja, hej allihopa. Idag har jag spelat in en video. Som består av min pojkvän Fredrik. Och ja, vanlig otrogna. Typisk kille. Ja, typisk kille. Hur har dagen varit då? Den har varit awesome. Fint väder eller inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Fint på kvällen i alla fall. Ja, fint bra väder på kvällen. Så nu ska vi upp och göra lite andra grejer. Hejdå! Andra grejer, det är typ.